Välkommen till mitt smultronställe, Retuna återbruksgalleria i Eskilstuna. Jag heter Anna Bergström och sitter i styrelsen för Stua. Och jag har fått uppdrag att hitta ett smultronställe att dela med mig av till er. Jag älskar Retuna. Hit kan man åka året runt, när som helst, nästan alla dagar på året. Det är nästan alltid öppet. Och affärsidén är så briljant. Privatpersoner kommer hit och lämnar in saker som inte de själva vill ha. Och butiken här på plats tar hand om de här sakerna och lägger ut i försäljning igen i sina butiker. Så här kan man handla hållbart och utan några nya avtryck på moderjord. Här finns också en konferensanläggning, här finns en utbildning och en restaurang. Så man kan faktiskt spendera nästan en hel dag här, antingen att gå och shoppa själv eller med hela familjen. Som återbrukskonsult så jobbar jag på uppdrag av företag och kommuner. Kanske man vill etablera en ny handelsplats eller en ny mötesplats. Man vill i alla fall ha lite grann mer hållbarhet i sina projekt. Och för att kunna göra det så har jag ju också sett att det finns ett behov av att bli inspirerad och få veta och lära sig mer om både hållbarhet men också cirkulär ekonomi. Så precis alldeles nyss så har jag tillsammans med min vän Ingela Ljung startat upp en helt ny verksamhet på Gamla Residenset i Nyköping. Vi vill ju faktiskt bidra till att inspirera till mer cirkulära flöden, att fler faktiskt intresserar sig för att göra saker hållbart. Så vi bjuder in till workshops, vi bjuder in till konferenser och möten för att få lära sig lite mer om cirkulär ekonomi och lite mer om hållbarhet. Framförallt så har vi ett spel som vi kallar för Cirkula. Det är ett brädspel där man faktiskt på riktigt praktiskt får utveckla cirkulära affärsmodeller tillsammans med andra. Så för att inspirera, fortbilda, befästa kunskap så får man komma in till oss på Gamla Residenset i Nyköping. Och när man vill liksom ha det här lite mer underhållande shoppingen och flärden, då tar man sig till Retuna. Varmt välkomna att ta del av mitt härliga smultronställe. Här finns så det räcker till alla.